Eller jag använder vatten eller Bastos. Jo. Brunna. Okej, jag gör en annan proba. Hallå Mattias. Tack. Gör det. Jag har rapporterat för jag. Jo. Det är bra. Du stoppar tänka också. Har du skrivit mig? Ja, stopp. Ja, kör. Borde vi efter det här. Två efter dig. Honom. Go. Twice? Yeah. Oh, that's a trigger. Det är nice. Alltså, du vet, savings spare. Ja. Den. Efter den frågan. Ja. Skuggan går fel håll. Gör den det? Ja. Alltså du vet, han får sprutet genom sig. Ja. Och så är skuggan från handtaget mot sprutet. Mm. Alltså den bilden är på nätet mycket mer inkompetent än den vanliga slutskavan. Ja, det är det faktiskt. För därför jag ska ha en Sovereign, en sån där penna Sovereign till Systerleken. Men jag tror inte att det går. Jag tror inte att det går. Men man måste överväga alla alternativ man har för att vinna. Någon som har sig det är första bortfästan. Så där. Ja. Ja. Jag börjar slut. Helt. Ja. Slut. Det finns inga flack. Du är satt sluta trycka boosters. Låser det efter Eskil. Vad går reklamen på? Halva serien. Det var $30. Något sista skulle jag säga. Va? $30. Folkat från. Varsågod. 135 spänn. Det är bra. Alla bilen är här. Har du den för? Att dollarn står ju inte. Det ska de bara hålla den där. Tackar. Den ligger skitsnygg. På bortsträckorna. Har du kopplat? Det är den, ja. Jag får slå också lite på grund av bland. Du hade den här lådan. Den ligger där på. Den lådan. Gå! Har du sett den gång? You're in for a treat, motherfucker. Har du spelat? Jag har sett den, fast man bara har på svenskarna. Det är det. Nej, jag lämnar efter på det. Jo. Har du en till? Jag tror ett liv också. Ja. Ja, kör. Vad är det som? Det är lite. Go. Thank you. Jag vill få igång den där jävla sildäckligan så att det får mig för lite till arbetsmål. Om du inte tar igång den. Det är too expensive. Sink. Vill du ha speedblock? Vill du ha speedblock? Har du med något fett? Jag tänker först att jag draftar ett tag. Någon gång så tar man väl en rökt. Han är ju ändå bara rare. Jag fick den på 800. Du var med den här. Ja, den pickade Mercer's Lick för den här. Det var innan, det var på 60-talet. Alltså, jag pickade en av mina när jag pickade den här. Sink. Ja, kom igen, fistbump. Ja. Fistbump. Det var så här. Det var liksom, jag hade välja mellan Frostline, Medic och honom och jag tyckte han ju bättre. Jag bara satt och tittade såhär. De värde ungefär lika mycket då. Nej, jag bara tittade vet på den. Jag typ så läste mig sin bizarre city-gate och vet att den kommer bryta hela förmaten på Pro-togern. Ja, okej. Så såhär, vad gick fan ut? Men först så var det bara såhär, det är skönt att du skulle få den. Så såhär, det var jävligt fan att man tar han. Jag tar Mercy's Eviction. Jag hittar lite inkontroll. Combat. Och sen var det Glory Land. Ja. Är du fortfarande intresserad av Hinterland Arborgs? Ja. Kan jag kolla vad det har? Please once all the foils. Ja, jag är oftast också intresserad av foils. Ja. Nu har jag inte sista leken. Supreme Value. Ska jag titta på det stik? Blåvarsman. Negate. Aha. Battle of Wits. Så drainar på 4. Mm. Kör den nästa månad. Ska jag köpa. Står det? 1-0 till mig. Därför. Nope. The mana. Mm. Måste ha sett ut på två. Ja. Funken ser god från mig. Det är så spännande. Kör. Cool. Kommet. Ja. Nej. Jag får ta oss. Ta 8. Han retar. Ja. Kör. Alltså jag hittar inte så intressant direkt. Det mesta har jag redan. Silverbejt, boll, absolut. Sving. Block. Ja. Skjuter rättsen. Ja. Jag kommer inte på att säga hans liten. Du förlorar. Jag förlorar, får säga, det blir minus 7 förlorar. 3 förlorar. Ja, 3 totalt. Den dör ju. Ja, just den dör innan vi 3. Så. Ja, varsågod. Jag vill inte visa någon. Jag behöver en akt. Kom ut. I will check the value of the act. The act will lead on. Blast. Ja, har du Supreme Verdict så har jag inte Supreme. Jag stavade Blastomus med... Ja, som en... 4 kronor. 6-6. Yes. Jag kan ta den för ett skryt. Jag tar mig. Standardboy. Ja, tack. Nej, det skulle jag inte säga.